Årets första sommarfest är här. Samma helg som skolanslutningar och stadslopp presenteras Karlstadfestivalen den 14 juni på Sandgrundsudden. Totalt 28 akter med artister som Erik Amarillo, Tony Junior, Malcolm B och på rocken 30-plus-området finns bland annat The Starboys. I samarbete med VTB 24 timmars gym, Spendrups, Temple, Burger King och Svema Bil i Karlstad. Standardbiljett 295, premiumbiljett 495. Köp din biljett på karlstadfestivalen.se.